Hej och välkommen till N3 Whisky. Det här är avsnitt 214. Jeroen Wahlfors heter jag. Det är ett jämnt och fint avsnitt. Jag sitter här med David Tjäder. Hej David, hur är det med dig? Ja, det är bra med mig. Jag stannar där. Ja, men det är bra. Men jag är lite så här. Vi har haft totalt fullt ös hela dagen. Så jag är lite så här. Ja, vi får se om jag orkar en hel timme. Ja. Totalt sett här. Jag är lite så här. Känner igen mig. Känner igen mig också. Men Mattias, hur är det med dig då? Du har bara kommit hem från Paris typ i dag? I natt. I natt, okej. Ja, typ vid midnatt tror jag in. På det stora hela bra. Jag har någon sorts rethosta som förföljer mig. Och jag vet, alltså jag har ju varit förkyld och det har liksom inte riktigt gått över. Och sen åka ner till Paris som inte kanske har den renaste luften i världen. Och dessutom då flygplansluft som är ju en torrhet som Sahara skulle vara avundsjuk på. Det kanske inte har gjort underverk för de här skorpsmulorna som hoppar upp och ner i bröstet. Och retas. Oh, that's so annoying. Vad fan? Jag tror att även din själ är något retad för att du låter lite... Låter lite sur, Mattias. Ja, nej, men jag blir... Alltså, det är fan... Gå över någon gång då, förkyld. Hur jävla lång tid ska det ta? Det är skitirriterande. What the hell? Ja, precis. Men på det hela taget bra. Paris är ju en fantastisk stad och jag har ju varit på jobb så att det har varit... Jag har gått jättemånga steg. Du visar en dump där på. Snittat 23 000 steg om dagen. Sådär ja. Ja, ja, det är bra skit. Ja. Inga problem. Typ, någonstans där. Så att, ja. Good on you. Härligt. Underbara, varmt underbara och skönt var det. Ja, även här har det varit fantastiskt. Ja, jo, det är ju söndag den 8 när vi spelar in det här. Ja, fast ni som lyssnar kan ju då välja. Alltså, Jeroen är den som tar upp när vi spelar in. Men vi kan ju säga så här då, för att krångla till det ännu en gång så här. Just nu när vi spelar in det här så är det 10 minuter kvar till Sverige har avspark mot Estland i tredje divisionen av Nations League. Alltså korpdivisionen. Det är därför vi hellre då sitter här och spelar in den och kollar på det eländet. Exakt. Precis. Ja, för ni vet ju alla det gamla fina ordspråket. Hellre ett inkast för Elfsborg än ett VM-guld för Sverige. Så det okay. Och där var det slut med fotbollssnack idag. Slut med fotboll för idag. Tack, tack. Åh herregud. Jösses, det är liksom den mentala ohälsan bara grasserar där borta. Ja, underbart. Verkligheten är lämnad sedan länge. Ja, eller hur? Jag håller på att jobba upp nu för att gå och se andra filmen om The Joker här nu. Apropå mental ohälsa. Yes. Jaha, själv har vi visat vårt hus idag. Så ja, att, hur gick det? Jag var ganska slapp som en liten manta. Jo, det var mycket folk, tack och lov. Så att, det båda är ju kanske gott. Men du vet, även om ni minns hur det är när man håller på med det här, man plockar bort allt onödigt ur huset bara. Så att jag har ju fått plocka fram Mega Maxi Studio här, det vill säga fällt upp strykbrädet så att jag har något att podda ifrån. men så har det väl alltid varit när du har poddat? Nej, det står ju alltid framme, strykbrädet alltså. Ja, jo. Det har ju även det undanplockat. Exakt. Alltså, tomheten. Ja. Men så man kan konstatera att vi är tre, alla ganska sletna. Vi får hoppas att det inte blir ett alltför avslaget avsnitt här nu då. Ja. Jag skulle säga att det här båda är gott för flams och trams. Ja, det också. Jag tror att det kommer komma rätt mycket ilska i avsnittet också. Med tanke på vad vi ska prata om sen. Ja, men stopp, innan ilskan börjar, vad har vi glaset ikväll? Jag har vatten. Alltså, jag tror att whisky skulle bara öka på den här jävla skorpsmulehalsen. Så att, vatten! Ja, alltså, jag har ju då den 18:e så ska ju vi på tärliskeprovning i Rune. På Ardbeg Embassy. Stämmer. Och då skakade jag fram ur mina lådor med samples här. Så står det ju på en Talisker Smögen Kilkerran. Och då hittade jag
i den. Mm-hmm. Någon gammal Talisker 18-year-old ett sampel på. De är inte daterat, men jag har själv samplat det här och det är 10 år sedan nästan. Mm-hmm. Tror jag. Ah, okay. Det är inte en modern Talisker 18 år. Från någon gång från förr. Okej. Okay. Mm. Makablå eller? Men alltså, du har själv jättebra samplat upp den och har ett sampel i ditt sampelskåp. Ja, jag precis trodde att det var bara sånt som du hade fått skicka till dig. Så du sitter alltså själv och fyller på den här samlingen med samples. Nej, alltså jag samplade ju jättemycket förr. Ja, jo. Och sen finns det, allting är inte uppdrucket om man säger så. Och hur jag men det borde ju vara på separat, någon det annan. Liksom. Ja, nej, men jag kan se på designen på den här etiketten samples att det här gjorde jag. Mm. Och det är också talande för tidigt i whiskyresan att jag kunde sampla upp en Talisker 18-year-old utan att skriva upp någon L-kod eller någon sån här. Vilket år är den här buteljerad? Vad är det för barcode? Vad är det för, alltså, hur kan man bara sampla upp en Talisker 18 utan att datera den? Idiot David! Ja. Men god är den. Ja, god och trevligt. Ja. Vad dricker Jon? Jag dricker en liten sån sjöwhisky-sample som jag håller på att göra slut på. Ah. Det kvar här. Det är en Smögen 8-åring. Mm. First Fill PX Sherry Hogsheads. Mm. Den är på stadia 59%, vilket kanske är en liten segue in till en förtydning som vi ska göra eller något mer. Vi ska prata lite vattning. Ja, just det, precis. Har jag hört. Alltså den där, jag måste bara säga, den där Smögen 8-åringen 59%. Mm. Helvete vad den var bra. Den är jättebra. Den, ja, det är sån här typiskt sån när jag gjorde la in den i den här en sjua whisky, så var det för att det var så här, det här är så jävla bra whisky. Mm. Och sen blir man ändå så här, fan, nu har ju inte jag någon. Så här, men verkligen så här. Precis, för du har inte bara 400 sampel stående. Nej, drick verkligen. Idiot. Boobie. Nu ska vi se hur det här går ljudmässigt apropå sampla, för att nu ska jag sänka det här skrivbordet och det står ungefär 50 tomma sampelflaskor på det. Det här kan bli spännande. You're in for a treat, listeners. Yes, det här är bra radio. Mm. Nej, men så här, vattna. Enormt klirr, men icke. Nej. Nej, det kanske kommer när det stannar här. Nej, klirrfritt. Faktiskt. Alltså så här, jag fick två reaktioner från olika håll på sist när vi pratade om pipetter och någonting med vattna och sådär. Just det. Och dels så satt jag sen på en provning i Roslagens whiskysällskap. Och den ständigt närvarande i denna podd, Lars Cederbro, satt bredvid mig eller mitt emot. Satt han väl och häcklade mitt prat om, men så här, vad fan, fyll pipetten. Håll inte på liksom tramsa runt med enstaka droppar. Och så började han prata om, men om det är så här mycket alkohol. Det beror ju på liksom vilken alkoholhalt det är på whiskyn. Mm. Och hur stor din dram är. Du kan ju inte bara säga fyll pipetten liksom. Du kan ju landa typ under 40% om du, du kan ju fylla pipetten, men du behöver inte tömma hela. Ja, men jag gjorde ju någon sån där drog upp och så tryckte ut. Det där blir skitbra. Han bara så här, det här går ju inte. Sen, det var den ena. Då började vi prata om, men vänta, om man häller i si och så mycket vatten, hur mycket sjunker egentligen alkoholhalten? Och han är ju liksom civilingenjör. Mm. Ja, min matte är ju typ ett år från humanistisk linje. Jag kan ju typ så här 5 + 5 = 10. Man kan säga att Lars är bättre på matte än du. Det är väl liksom en, ja, han, he schooled me, kan man säga, på hur mycket alkoholhalten förändras. Och du är förändras bättre än jag, så att det säger ju en hel del. Oh lord! that's bad. Nej, men och sen så skrev Markus Kainen lite så här om det där med liksom, saker jag hade sagt när vi pratade om pipetter. Och han menade då att jag hade fått att låta som att poängen med att vattna är att sänka alkoholhalten på whiskyn. Och det är, det är inte därför liksom. Alltså jag sa ju någonting om att, ja, men om du har en whisky på 61% och så häller du upp en trea och så drar du i liksom 2 droppar vatten, då har du ju inte sänkt alkoholhalten i princip alls. Nej. Och han var så här, det är ju inte för att sänka alkoholhalten man vattnar. Nej, eller? Mm. Det, ja, men det eller är ju också? Ja, men alltså också, men framför allt så är det ju,
man vill ju förändra whiskyn. Ja, visst. Så att jag tror att ändra smaken. Ja, precis. Vad få fram händer? Mer. Ja, annat. Mm. Få fram annat, se vad som händer och se om man då tar liksom, är den på 61%, då kanske jag skulle vara så här, jag skulle inte prova med bara en droppe först, utan jag skulle ju dra i lite, så att det faktiskt händer någonting. Fyll pipetten. Lite mer. Ja, men precis, vad fan liksom. Och töm den. Topp. Yep. Exakt. Nej, men så det var mer liksom att han var inne på att så här, varför vattnar man överhuvudtaget? Mm. Den här Talisker 18 som jag sitter med, den är ju, de buteljerar väl på 45,8 tror jag, eller 45,7 eller vad är det, skrivit med så jävla liten text på den här, 45,8, det är en sån här Talisker grej. Jaha. Det är deras, it's a thing they do. Ja. Okay. Jag skulle ju, om jag liksom, jag skulle inte, om jag skulle skriva smaknoter på den här, då skulle jag också prova med vatten för att se vad händer med den. Men den är ju redan ganska, den är ju liksom 45,8 är ju inte någon, det är ju verkligen inte fatstyrka. Nej. Om jag bara sitter så här med er och njuter av en whisky och tjabbar lite, då dricker jag bara den här som den är. Sitter inte och liksom, jag bara, nu doftar ju skitgott. Smakar, skitgott. Ja. Så är det inte mer med det. Också god, precis. Men är den liksom på 60%, då kanske jag kör vatten i flera omgångar, även om jag inte sitter och djupprovar. För man vill ju bara, vad händer? Nu blev det här, nu liksom. Och att det är det som är grejen. Man vill förändra whiskyn, och ett resultat därav blir ju att alkoholhalten sänks. Ja, exakt. Men när jag fick det att låta som att man gör det... Han tyckte att jag lät som att, så här, att poängen är precis att man ska få ner alkoholhalten. Och det är ju inte liksom... Nej, precis. Ja, jag är glad att jag tog med mitt lilla vattenglas och min lilla pipett här till den här 59%-kompisen. Den smakade bra med lite vatten i. Ja. Och där är också rätt häftigt. Den är 59, PX, det är sherry, den är ganska ung. Den kanske man inte ska vattna ner hela vägen till 46. För det är jättemycket sherry och ganska ung. Den kanske ska vara ganska stark liksom. Men 59 är ju lite mastigt liksom. Så det precis, spelar ju roll också, hur man vattnar med olika typer av vilka fat och hur gammal och var man från. Just det. Så. Jag fegar, kan jag säga. Jag fyllde ingen pipett och tömde den, utan jag tar lite i taget. Ja, tack. Precis. Men det är just den där, när det blir så här, den är 59. Jag sätter i en droppe. Ja, den öppnar verkligen upp sig. Man bara, men alltså... Vad fan? Gud, vad du har ändrat den här virren nu. Alltså, oj, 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 en droppe är allt som behövs. Nej! Du försöker säga, våga vattna om det är starkt. Ja, precis. Våga dra i lite vatten. Liksom. Just det. Jävlar vad den här doftar. Och använd varmt vatten. Gott. Varje gång. Och vi har fortfarande inte provat. Nej. Jag har pratat om det här med vatten. Jag tänker banka in det här nu tills det blir en sanning. Sån är jag. Mycket bra. Det är det som är hetvägg. Ny betydelse. Don't you go diss en hetvägg. Nej, absolut inte. Ich bin ein hetvägger. Ja, exakt. Jesus. Men så det var lite så här vattningskommentar. En urvattnad kommentar. Vi tackar för det. Vi tackar Lars och Marcus och Davids tjabbande. Hörrni, det kommer nya Ardbegs, äntligen. Hörrni, vad sa du? Det kommer ny... Ny Ardbeg. Nya Ardbegs, herregud. Ja. Det kommer flera. Ja. Och, du hör hur vi jublar här borta. Det är väldigt ljumma reaktioner. Ja. Du tänker på Ardbeg 17, liksom. Eller? Tänk på Ardbeg 17. De har väl inte haft någon sån på ett tag, David, säger jag här. Och nej, precis. Riktigt, alltså... Men... så här, vi började med whisky för kanske 10 år sedan, eller lite mer. Ja, lite rymt. Alltså rymt. Lite så här för att sitta och ändå prova, ja men 12-13 år sedan någonting så här. Så vi missade ju Ardbeg 17. Den var inte around då, tror jag. Nej, okej. Okay. Jag missade den då i alla fall. Jag hade liksom inte...
sätten. Och sen när man har hållit på med whisky ett tag så fattade man att de hade förut. Den släpptes då 97 första. Och sen hängde den med ett gäng år till kanske 2004. Alltså jag bara totalt efter här, 2005 eller sånt där. Mm-hmm. Så gav de ut den här 17-åringen. Och nu är det The Return of the... The Legend 17. Returns. Ja, men precis. Oh la la. Det ska ha varit bra alltså, eller? Eller? Alltså, folk är ju väldigt förtjusta i den där. Eller de är förtjusta i att prata om hur bra den var. Jag har smakat några. Jag har varit så här, jaha. Så pass? Nej, jag alltså, tycker inte liksom ens... inte... Ja. Nej, men så här, det är väl bra liksom. Men just annan gammal Ardbeg är ju så jävla bra. Men den där har jag alltid tyckt har lidit av sina... Alltså, den var ju kylfiltrerad, det är ju en grej. Men det är ju framförallt det där med 40% liksom. Vilket är väldigt... Var den 40%? Ja, det är väldigt 1997 att släppa en whisky på 40% som är 17 år gammal. Okay. Liksom. Det är helt... Alltså, Gordon McPhail har också gett ut förr massa så här. Du kollar den här gamla så här 25-årig Ardbeg buteljerad 1995. Bara, wow, 40%. Man bara... Det är ju lite synd. Det är apropå vattna och vattna för mycket. Det tar ju bort en hel del av de möjligheterna att själv vattna. Man har liksom dragit ner den till minimal. Till sist stationen. Varför gör man det? Alltså då... Ja. Då var ju i princip all whisky på 40%. Så att det är ju liksom lite så här, det var jätte... Om någon skulle åka tillbaks till typ 1980 och säga så här, ska vi inte buteljera på fatstyrka? Och så här, va? Vad är det? Mm, ja, okej. Okay. Så det är något sorts liksom så här smakade whiskyn för? Så här, ja, men eller så här har man alltid gjort. Och det är ju inte riktigt sant heller, för att Scotch Malt Whisky Society körde väl från... De körde ju fatstyrka och de var väl igång typ 83 eller något sånt där. Men Gordon & McPhail körde absolut jättemycket på 40%. Alla blends var på 40%. Ännu längre tillbaka var de på 43 ett tag. Men 40 var liksom... Så det, men 40 jag tycker på blends inte... har väl varit standard länge? Eller det var väl standard, men även single malt, det visste jag inte. Ja, men och det är så här... Sen blev det ju kanske 43 för många. Nu är ju 46 en ganska så här... Ska du ge ut liksom en... Ja, från 12 år och uppåt liksom en standard whisky så är den ju liksom på 46%. 45,8 är ju typiskt. Ja, men så här, vad sa du? 46 är det nya 40. Ja, 46 är det nya 40. Ja. Och 45,8 det är bara för att larva sig typ. Ja, det är någon sån här Talisker grej. Det är alla, jag menar, vad har Mackmyra har väl också så här 46,1 va? Eller 46,2? 46,1 tror jag. Alltså folk gör ju de här Bonahaven och Tobermory LeChick och Deanston kör på 46,3. Det är så här branding-pryl att vi har vår egen lilla... Wow, okej. Men det var lite... Men då är ju frågan, nu återkommer ju då Ardbeg 17. Nu är den på 40% även nu då, 2024? Den är ju det. Den är det? Jaha. Vilket ju är lite svårbegripligt för mig, liksom. Alltså, aha, udda. Ja, alltså jag brukar inte vara så mycket för det där med att man håller på och så här kritiserar. Alltså, de vet väl vad de gör och hur den där whiskyn smakade bäst och de har väl koll på den här grejen. Men samtidigt blir det så här, man står utanför så bara, ja men det är The Return, det är den klassiska och den var på 40 så nu ska den vara på 40. Så bara, men vem släpper idag officiellt utgiven singelmalt för entusiaster som är lite så här för nördar ändå så här, som är 17 år gammal på 40%, det händer ju inte liksom. Nej, då kan man ju bara läsa på Ardbegs hemsida när de verkligen skriver det som jag pratar om, att mirror the original, retracing the flavor profile note by note and choosing to bottle at 40% strength just as it was back then. Mm.
Okej. Okay. Det är bara right. Det att de kokar ju inte likadan sprit. Och det är ju inte, alltså det där är ju också väldigt mycket så här. Vi ska, we want to recreate the exact recipe of the 1800-tals. Man bara, bullshit. Alltså whisky ändrar ju alltid på sig. Man säger alltid att man kokar exakt likadan sprit. Men det gör man ju inte liksom. Alltså 40% är lite konstigt tycker jag. Det får jag lov att säga. Mm. Okej, okay. Ja, får se om du kan få smaka den eller någon av oss så att du kan säga om den är meh eller om den är magisk. Den kan ju vara skitbra. Alltså, grejen med Ardbeg är ju att det är ofta, förutom deras de här allt för många nas-släppen, så är ju Ardbeg skitbra whisky. Man blir ju irriterad på dem för att den är så bra när de är så enerverande. Ja. Men de har ju verkligen blivit en av de tycker jag. Ja, men alltså redan när vi började dricka den och så vidare, då hade de ju höll på med den här medlemsklubben. Liksom att de kunde gå med i klubben. Va? Alltså, Lafroig hade väl också sin Friends of Lafroig. Jag vet inte om de var först. Kanske var de det. De var nog först, ja. Man fick sin Square Foot of Isla och hej och hå, man kunde göra. Och Ardbeg var ju inte långt efter, känns det som. Och de har ju kanske till och med gått om och förbi vad det gäller liksom storytelling bakom sina grejer, reklam och liksom ja det har bangat ur tycker jag. Ja, men nu kommer ju faktiskt även en nyhet-ish som heter The Abyss. Eller hur? Ja. Och alltså, ska vi lyssna lite på hur de presenterar det här, om det känns liksom så här lite trevligt och lite lagom, eller om ni får något annat intryck av det här. Vad tror ni? Ställer en helt öppen fråga. Helt öppen. We are all travelers through time and space. You are entering the abyss. Modest. This epic tale begins on Isla with a fathomless whirlpool, inspiration for the original Ardbeg Corrivreckan limited edition. Matured in rare, heavily toasted French oak casks. Now those casks return to us as Ardbeg the Abyss. Oh, for fuck's sake. And now, the next whiskey will be the Whirlpool, but reimagined in a different land from a planet of skitsnack. Vad tycker du? Men det är tur att man då har tonat ner det här med förpackningen. Ja, oh, fy fan. Alltså, det här är det roligaste jag sett, tror jag. Det är liksom så här, det är som en slags glorified liksom erektionshjälp som de har placerat den här flaskan i. Nej, men det är ju en dykarklocka, Jeroen. Eller en kukpump, Mattias. Glorified erektionshjälp. Ja. Ardbeg glorified erection help. Ja. Nej, jag vet inte. Det är för mycket, vad fan. Men Jeroen, du glömmer det viktigaste. Berätta. Du får ju en serietidning på jobbet. Ja, exakt. Och ja, det är sant. Det sjuka är att det här är ju, det är ju en, vad är det, en 33-34 år gammal whisky eller något sånt där. Den är ju super, det är ju bara 400 flaskor. Det är ju en jätte, jätte super begränsad. Det är det facila priset av 25 000 euro. Ja, det är rimligt. Va? Är det sant? Japp. Åh, helskotta. Och du måste signa upp dig för att få liksom, alltså någon sorts intresseanmälan för att kunna få köpa. Ja, ja, nej, men alltså, och den grejen är den med hur de gör, de presenterar ju också, dels bara att skicka med så här, det här är samarbete med den här och den här, någon sån här Tradmore som är en så här snubbe som gör serietidningar. Så det är lika mycket serietidning och Tradmore i hur man berättar om The Abyss som det är the traditional bla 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 casks. Oh, och så bara liksom pratar om lika mycket om den här jävla lådan, eller mer om lådan på sin hemsida än om whiskyn.
De skriver ju till och med så här: Ardbeg The Abyss is presented as no whiskey has ever been presented before. There is a fucking reason for that. Ingen annan har tagit Christ, en alltså, serietidning och lagt you. Den i en erektionslåda liksom. Nej. Alltså så trött. Ja, herre Jesus. Ja. Nej men alltså och den där rösten i början på filmen. Alltså jag fick bara vet framför mig såna här vet skitdåliga superhjälte tecknade serier som ungarna såg på när de var fem. Mm. Ja, exakt. Men du säger det. Ja, men faktiskt. Men det är ju det man vill ha när man ska dricka 33 år gammal svindyr whisky. Mm. Eller så men, bara men ha grejen en flaska är den med whisky ni. Fast vi går mer och mer bort från det där känns det som. Det är ju mycket det är buttplugs i kristall och jag menar vad fan, what have you liksom. Mm. Det är chatull gjord av gammal skeppsmask äten trä och sarkofag. Nej. Apropå det här så gick jag förbi Lalix butik i Paris och kräktes en skvätt. Ja. Ja. Men grejen är den att jag tänker så här att den här det har ju varit en extrem så här, det här hyper premiumization det här liksom ja, riktigt verkligen. Dyra whiskys riktigt så här speciella flaskor hög ålder jättesmå utgåvor och liksom den trenden har ju varit jättestark. Ja. Och nu börjar det ju bli liksom, de börjar bli mer svårsålda de där 1 miljon kroners flaskorna och 250 000 kroners flaskor och allt vad det är liksom. Mm. Alltså marknaden börjar så här det där är väldigt bra tycker jag för den här det. Ja men för den här high end då liksom av whiskymarknaden. Den jag tror att den är jätteskadlig för skotsk whisky. Mm. För att när du liksom när grejen med The Abyss är serietecknaren det följer en serietidning med titta på den här lådan, titta den har speciella hål här och här som man kan alltså ja. När det är vad berättelsen om en whisky är, då har man ju liksom schabblat bort sig. Mm. Ja, men är det, så här, det, det här är ju inte liksom längre det ni håller på med. Ni är ett destilleri, ni gör whisky. Prata om whiskyn, buteljera bra whisky. Mm. Men det, här, ja. Det kan omöjligen i det långa loppet vara bra för ett varumärke eller en kategori att liksom hålla på och säga, ja, men som Bomor har det här med himla Bentley eller vad det nu är för, det är ju något bil, annat bilmärke de har, Aston Martin. Ja, just det, är det de Bomor som har det? Jag kommer ihåg att något märke håller på med det. Ja, if you're gonna drink and drive, make sure you have a vehicle. Och instappar premiummärke som bör blandas med sprit. Man bara, vad fan. Ja, men precis. Eller bara ett samarbete med de här superexklusiva klockorna eller den här parfymen eller det här klädmärket eller vad fan som helst. Det blir så här, men nu vattnar ni ju ur. Alltså ni säljer på kort tid så får ni folk och bara wow, vilken jävla låda liksom. Ja. Den här är ju helt otrolig. Och sen bara by the way, kolla den här whisky? Lådan jag har med en serietidning i. Det finns bara 400 och så blir så här, hur många människor blir imponerade och hur många bara så här men vad håller de på med? Mm. Vad är det här? Det är så här, man bara, jag samlar på Lego, men den här Lego-lådan till de här Lego-bitarna, den är gjord av titanium och inuti ligger det ett sample av en Ardbeg 10. Men det är ju Lego. Sluta göra de här grejerna. Jag blir verkligen på riktigt väldigt, väldigt upprörd som ni märker. Ja. Vad fan håller ni på härligt, med? Härligt David. Ja, det är bra. Själv blir jag lite trött. Men så här, man blir ju trött. Det är så aggressivt ointressant liksom. Whiskyn skulle, den är säkert jättegod och den är faktiskt inte nedvattnat till 40%, hör och häpna. Men det där gör ju att man nästan blir liksom så här turned off på något sätt. Så här, nej. Ja. Ja, det är bra, tack. Det är nästan som man skulle skriva upp sig på inquiry to purchase och sen om det finns någon så här man kan lämna något meddelande så här, hey, I would just like the bottle of whiskey, please. Ja, så här, du, ta inte med lådan. Nej, just det. Don't send the box. Jag gjorde det någon gång när jag beställde någon sån här svindyr whisky från Skottland. Som kom i någon jättelåda. Då skrev jag faktiskt, det var ju inte till producenter, jag skrev till butiken
att så här, den här flaskan kommer jag öppna. Så hela den här trälådan och grejer, om ni har något liksom bruk för någon som... För det är ju också så här, minsta lilla skada på den där trälådan så kommer ju kunder säga, jag vill ha en ny låda. Mm. För lådan är så jävla viktig för värdet på andrahandsmarknaden. För det är ju givetvis det som avgör kvaliteten på whisky. Mm, just det. Mm. Men så jag skrev någon gång så här, men skit i lådan, de var ju helt överlyckliga. Ja. Yes. Ja, okej. Okay. Jaha. Men det är ju klart att för samlare så är det ju viktigt. Varför blev de överlyckliga? Ja. För att de kunde sälja lådan enbart, eller? Nej, men de kunde väl byta ut den om någon hade fått en. Exakt, skada. Om någon har en låda med de minsta liten. Hej, vi har en extra. Men alltså, jag blir galen på Ardbeg, och det är så synd, för att man glömmer att de fortfarande är svinbra. Alltså, en vanlig standard Ardbeg 10, det är jättegod whisky. Liksom. Ja, det är det ju faktiskt. Men gör den då. Sluta upp med sånt här jävla skit. Och bara den här som de sålde för, vad heter den här non-fungible tokens, NFT-whiskyn. Just det, det var de. Det var ju så här, vi har grävt ner faten i en torvmossa och bara, det är säkert jätteballt. Ja, ja. Mm. Men sälj den inte för en jävla NFT där företaget sen nu har konkat liksom. Man bara, är det så? Det är någonting som jag hörde helt en passant. Jag har inte kollat upp den storyn, men jag tror att det gick åt helvete för det företaget som har. Ja. Men överhuvudtaget hela grejen, bara sluta upp med den här jävla skiten. Gör whisky och buteljeraren liksom. Mm, lite så. Berätta en story, absolut, men när det blir så där, då är det ju bara så här, ni har helt tappat kompassen liksom. Verkligen. Jag blir galen. Jag kan hålla på hela kvällen. Jag slutar nu. Let's not do that. Ja, nej, men alla som säg vad du tycker egentligen, David. Ja, precis. Sluta tassa runt den heta gröten. Va? Kom igen nu. Ta bladet från munnen och så vidare. Nej, men alla lyssnare som köper den här 33-åriga grejen med pumphistorien där, som försöker pumpa upp något intresse eller någonting, jag vet inte. Ni kan ju gratta hur god den var. Och hur fin låda det är. Eller hur? Ja. Den finns att prova om man är på Ardbeg på Isla. Ja, okej. Okay. Vet jag. Därför att Gert Bero, som ju är en väldigt känd Ardbeg-samlare från way back when, han var nyligen på Isla och la upp bilder på Facebook och var så här var lite whisky jag provade på Ardbeg. Sen kanske man behöver vara Gert Bero för att kunna få prova Debis på Ardbeg, det vet jag inte. Okay. Men han hade i alla fall provat den. Liksom. Okej. Okay. Ja. Men annars så är det väl sannolikt att inte jättemånga av de där flaskorna med de 400 specialpumparna för erektion faktiskt öppnas. Nej. De ska bara stå där. Tragiskt. Och olästa serietidningar! Nej! Ja, precis. Ingen kommer öppna den heller. Nej, den är ju förstörd. Det vet man ju hur seriesamlare är. Det ska ju helst vara helt orört. Jaha, ja, är det så? Givetvis. Ja. Mm. Hattas. Jag är en usel samlare. Det har jag vetat hela mitt liv. Ja, det är okej. Nej, men som sagt, får ni smaka den. Hör av er. Se om det var gott. Ja. Eller något. Ja. Veckans testeri, hörni. Det var länge sedan vi körde ett sånt senast. Fan. Yes. Ja, verkligen. Ja. Och nu har vi inte så mycket tid kvar, så det blir en gammal klassiker, en 3-minutare. Oh, shit. Nej. Jag säger när du får börja och sen säger när det har gått 3 minuter. Aj. Fan, det här var jag helt oförberedd på. Jag vet. Skadeglädjen och så vidare. Så David, du har 3 minuter att prata om Belveni från och med nu. Orökigt, men fan. Numera inte the Belveni. Numera, de är kända Belveni för att de började med någonting som hette Peat Week, så en vecka om året. Och sen så släpper de det där som en 14-åring. Mm-hmm. En 14-åring. Det vet jag för att på Whisky Show som vi pratade om i förshowen, de hade en sån här blind whisky ett år som var så här, man vinner en hel flaska om man kan säga vad det här är för en whisky. Aha. Ja. Och det är en whisky som finns här på showen, så alla, man var ju så jävla liksom, vad är det här? Och det var då så lurigt att vara. Ja, men vann i flaskan. Nej. Så nära. I alla fall, så de kör orökigt en vecka bara.
Men det är ett ganska stort destilleri. Och det är de här Grant, William Grant & Sons, va? Just det. Yep. De som äger också Glenfiddich framför allt. Och Kininvie och Islay Bay och Girvan. Okay. Men framförallt är de kända för Glenfiddich. Så. Right, så, right. Och det ligger ju på samma... Det ligger ju där i Dufftown. Belvini. Ja, ja. Mm. Ja, just det. Mm. De kör även en del egen mältning. Och det där är lite roligt för att det finns något ställe i litteraturen där någon som jobbar för William Grant & Sons säger så här, ja, jo, men det där gör vi bara för att det ska vara snyggt. Nej, de snygga mältningsgolven. Jag brukar alltid vara så här, golvmältning kostar det dyrt, ingen skulle någonsin göra det som en turistgrej. Och så finns det ett läge när han faktiskt säger så här, nej, men det här är ju mest en imagegrej. Kul. Så jättelite golvmältar de själva. 10-15%. 10-15%, det är ju inte jättelite. Nej. Alltså, de har dessutom också en egen kopparslagare och tunnbindare. Ja, just det. Just det, för de är ju så stort. Liksom, och de är samarbetet med Glenfiddich och så. Det är ju alltså en jävulusiskt bra singelmalt, tycker jag. Bara så här, så snygg, snäll, honung, underbar liksom. Jag tycker verkligen, alltså jag önskar att jag drack mer Belvini. En typisk sån här som jag glömmer att jag gillar så mycket. Eller att det fanns mer singelkask. Alltså de släpper ju ingenting till oberoende buteljerare. Alltså inte de håller väldigt hårt på sin sprit. Okay. Men Belvini är gott alltså. Cool. David, nu har du 25 sekunder kvar. När grundades Belvini? Andra sent 1800-tal någon gång. Ja, not bad. Ja, jag vågar en halv poäng för det. 1892. Ja. 1892, ja. Mm. Lite precis före stor boomen där då. Kapacitet 7 miljoner liter. 7 miljoner liter. 7 miljoner, fan, det är ännu mer än vad jag trodde. Men det är stort, alltså för att vara ett maltdestilleri är det väldigt stort. Alltså Glenfiddich är ju typ dubbelt så stort. Det är ju gigantiskt liksom. Men 7 miljoner är mycket. Och där har gått 3 minuter. Snyggt. Ja, har jobbat det. David. Ja, fan vad spattig jag blev. Alltså 3 minuter, jag är inte uppvärmd. Nej, exakt. Jag har glömt just hur man gör. Du har ju inte glömt hur man gör, det är ju uppenbart. Va? Nu ska jag sätta en grön prick i boken. Men 7 miljoner, alltså så mycket. Jag pratade med Kevin Abrook en gång. Jag vet att vi inte ska prata mer om destilleriet, men det här är en bra story. Jag pratade med Kevin Abrook på Cinderella Whiskey Fair. Han jobbade för William Grant & Sons. Han är säkert pensionerad vid det här laget. Han sa då väldigt roligt om Islay Bay, deras maltdestilleri som de byggde precis vid eller inne i det här Girvan Grain-komplexet. Sa han liksom, varför byggde vi ett helt liksom destilleri där? Ja, alltså vi hade ju inte tillräckligt med Belvini till våra blends. Så han var så här, Islay Bay, orökiga Islay Bay, det är Belvini. Det är liksom, vi gjorde allt vi kunde för att bara göra Belvini. För Belvini började sälja så mycket som singelmalt. Okay. Vi behövde mer av det till typ Grants. Och då byggde vi det här destilleriet. Men shit. Det är mängder alltså. Grej, liksom. Vi behövde göra mer Belvini så vi byggde det här destilleriet. Jesus. Coolt. Okay. Ja, okej. Okay. Wow. Ja. Ja, och med mer Belvini så stänger vi avsnitt 214 och på rdwhiskey.se/214 där ni är lite kännot som det vi snackar om. På facebook.com/entreawhiskey kan ni komma i kontakt med oss. Gå också bra att mejla. hej@entreawhiskey.se svarar vi på. Finns även på Instagram och faktiskt på lyssningsbara även på YouTube. Så det är så. Ha! Men inga bilder på oss. Nu får ni lugna ner. Som att folk sitter och hör det där och bara... Exakt. Jag vet ju hur de är. Yes, hörni, vad trevligt det här var. Och vill ni lyssna så hörs vi igen snart, säger vi bara. Så det är så. Ja. Som fan. Bra, Mattias, vi syns. Säg hej. Det gör vi. Hej.